allesammans och välkomna till en ny video här på min kanal. Idag så tänkte jag dela med mig av väldigt lärorik information, nämligen 10 ofattbara fakta om människokroppen. Kanske ni känner till någon punkt, i så fall kommentera det, annars så kommer ni lära er en hel del intressant fakta idag. Är just du ny på kanalen, glöm inte att trycka på prenumerera och följ mig jättegärna på Instagram. Valin Lea heter jag där och mina barn, de har också Instagram, elvin.lian, om ni vill följa mina små troll så gör det. Jag tänkte svara på en dagens fråga och den kommer från Crazy Boy. Och han undrar om jag har haft något husdjur. Svar ja, jag har haft hundar. Hela min uppväxt så växte jag upp med hundar. Jag kan bara nämna lite snabbt, när jag var liten så hade jag en hund som dog. Men då köpte min pappa en exakt likadan hund och vi döpte den till exakt samma namn. Så jag trodde hela tiden att det var samma hund hela min uppväxt, så det var ganska kul. Men jag har alltid vuxit upp med hundar och älskar hundar. Och än idag så har jag faktiskt hund hemma i Etiopien. Så hundar är mitt favoritdjur skulle jag vilja säga. Vill du hamna på dagens shoutout eller dagens fråga, kommentera en rolig och kanske spännande, intressant, rolig, spännande, intressant, hörni, med det sagt så vill jag bara dra igång den här videon helt enkelt. Jag tycker att vi kör igång dagens video på en gång. För er som har följt mig här på kanalen ett tag känner kanske igen någonting. Jag såg faktiskt, jag har lagt upp, jag tror någon annan video med eller utan ett plåster i pannan. För er som har följt mig vet jag att jag alltid har haft ett sånt tråkigt plåster i pannan, men nu är det äntligen borta. Så jag såg några kommentarer, några som hade upptäckt det, men nu har jag avslöjat det här i den här videon. I alla fall, vi drar igång med första punkten. Och den punkten är så att när vi lyssnar på musik så är i hjärtat slår i samma takt som musiken. Automatiskt när hjärtat hör musik så blir det liksom, den går igång. Det är kanske därför vi känner ibland att man är liksom så inne i musiken, att man liksom känner att det kommer in i hjärtat. Eftersom hjärtat slår i samma takt, ganska coolt ändå. Det enda som är att tänka på nu då, hör ni där ute, det är att inte lyssna på för speedad musik, för då kommer hjärtat bara bam, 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 bam. Nej, jag skojar bara. Jag tror inte att man behöver vara orolig för vilken musik man lyssnar på grund av sitt hjärta. Utan kör på, ni lyssnar på vilken musik som helst. Men det är lite kul att veta att där inne så pumpar nu hjärtat eller slår i samma takt som musiken. Alltså, kroppen innehåller tillräckligt mycket fett för att göra 7 stycken tvålar. Den här researchen fann jag då på nätet och det står liksom att kroppen innehåller så mycket fett för att göra 7, för att kunna producera 7 stycken tvålar. Det är lite så här, först jag visste inte ens att tvålar var gjort av fett. Men ja, det är i alla fall en fakta här, en av de 10 faktorna jag tänkte ta upp. Så det är lite kul att, ja, så mycket fett har vi i kroppen. Är det någon där ute som har lite mer kunskap om vad tvålar eller vad för sorts fett vi har, kan ni kommentera det nere i kommentarsfältet så kan vi dela vår kunskap tillsammans. Visste ni att när vi föds så har vi i snitt en tredjedel mer ben i kroppen än vad vi har när vi dör? Om man säger att man lever ett normalt långt liv, ja men säger vi 80-90, att man blir liksom gammal. Så när man väl ligger där på dödsbädden så har man alltså en tredjedel mindre ben i kroppen än vad man hade när man föddes. Och en fjärdedel av alla benen, visste ni det, att de sitter i fötterna? Det hade jag ingen aning om, men alltså en fjärdedel av hela kroppens ben sitter i fötterna. Och en bebis har ungefär 94 stycken mer ben i fötterna än en vuxen människa. Alltså det är liksom, den matematiken går inte ihop. En bebis, de har typ så här små fötter jämfört med typ en man som har så här stora. Bebisen har 94 fler ben. Det är ganska otroligt. Nästa punkt är ganska otrolig, det är nämligen så att kroppen har ju flera organ där det är dubbel, till exempel 2 stycken lungor eller 2 stycken njurar, ja, lite olika organ som har 2 stycken. I alla fall, det är som att kroppen har byggt de här dubbla organen, eller dubbla, det är dubbla, dubbla organ för att ha en extra i reserv. För det är nämligen så att skulle man förlora en av lungorna så skulle man kunna överleva. Alla de som har, eller alla organen som är dubbletter, vi skulle praktiskt sett kunna överleva utan den andra.
Så att kroppen har som byggt upp en extra in case of emergency. Så det är ganska fascinerande att vi skulle kunna leva med bara ett organ. Ett organ av alla det som är dubbla. Det är ballt. Det här kanske några visste, att öronen och näsan, det slutar ju aldrig att växa. Alltså jag har tänkt på det, när jag var yngre och tänkte jag bara, men alla äldre har så stora öron och stora näsor. Ja, det är ju anledningen, för att de slutar ju aldrig att växa. Så har du en liten näsa där ute, don't worry. Det kommer att växa i slutet av livet, så kommer det vara en gigantisk näsa. Nej, jag skojar bara. Nej, men och sen på tal om att växa. Visste ni att på morgonen så är man faktiskt en gnutta längre än vad man är på kvällen? På kvällen har man krympt. Alltså generellt sett alla människor. Vi är längre på morgnarna än vad vi är på kvällarna. Ja. Nu är det dags för er att gissa, vilken muskel är den starkaste muskeln på hela kroppen? Kommentera ner i kommentarsfältet. Nu. I alla fall, det som man kanske tänker, man bara, starkaste muskeln, det är en stor muskel. Det var typ det jag tänkte först, typ benen. Nej, det är inte de starkaste musklerna som är de största. Utan vår kropps starkaste muskel, det är käkmuskeln. Och hur sant är inte det? Förstår ni? Det sitter man jag och pratar hela tiden. Så musklerna arbetar hela tiden nonstop i käkarna. Plus hur många gånger om dagen tuggar man inte? Alltså speciellt jag tuggar många gånger om dagen. Fatta alltså hur tränad käkmuskeln är. Till och med jag kan ju få träningsvärk ibland om jag äter någonting som är liksom hårt och typ så här tar lite extra energi. Då kan jag ha träningsvärk i käkarna. Typ om man äter väldigt mycket godis en kväll som är så sekt eller någonting. Då kan det kännas av som ett träningspass dagen efter. Men det är alltså den starkaste muskeln vi har på kroppen. Käkmuskeln. I USA finns det ett uttal, som, eller en sägning, där man säger pregnancy brain. Och det innebär liksom att man, alltså att gravida kvinnor oftast är lite osmartare än vanliga eller icke-gravida kvinnor. Och det här uttrycket är faktiskt sant. För det är nämligen så att när man är gravid så krymper hjärnan något. Visste ni det? Alltså den krymper och blir inte lika smart. Nej, men jag vet inte om hjärnkapaciteten gör någon skillnad på att man liksom inte blir lika smart. Men min stora fråga i det här, för jag har ju varit gravid 2 gånger. Går hjärnan tillbaka? Eller är man lika osmart efter? En gång när man har varit gravid så är man liksom för evigt dum. Eller hur är det? Eller minskad hjärnkapacitet? Eller hur funkar det? Jag tror, eller hoppas i alla fall, att det går tillbaka efter att graviditeten är över. Det kanske är så här, kroppen bara, nej, vi måste spara in på plats på kroppen. Nu är magen så himla stor, så nu sparar vi in lite på hjärnan. Nej. Wow, säger jag bara. Nästa punkt, den är ganska fascinerande. Det är nämligen så, eller typ alla punkter är ju fascinerande. Allt med kroppen är ju sjukt fascinerande. Men i alla fall, det är så här. Kolla på den här bilden, då ser ni ju alltså 2 mynt. Det ena myntet har legat i en mage, en människas mage. Ser ni att det är hål i det? Det här är på grund av att magsyror som vi har i magarna, eller magen, är väldigt stark. Till och med så stark att det kan fräta sönder metall. Alltså det är ganska sjukt. Inte konstigt att det blir när man får sura uppstötningar, att det bränner i halsen, eller att om man kräks att det är en fruktansvärd smak i munnen. Ja, men magsyran är väldigt stark. Vår hjärna har ju massa rynkor och är liksom ihopknövlad, ser det ut som. Det ser typ ut som ett papper som man bara har knövlat ihop och satt upp i huvudet. Men om ni skulle nu ta ut er hjärna och platta ut den och dra ut alla de här rynkorna och vecken, vet ni hur stort det skulle bli? Det skulle bli lika stort som ett örngott. Tänk er en hjärna, alltså ett utplattad som ett papper. Alltså lika stort som ett örngott. Det är järngott, örngott. Fattar ni hur sjukt det är? Det är liksom, det känns ju som att det är typ en apelsin med bara ihåliga gröper. Men det går liksom, eller det går. Det skulle gå att kunna platta ut hjärnan och få det som ett örngott.
På tal om hjärnan, om nu hjärnan inte skulle få syre så kan den faktiskt överleva 5-10 minuter. Det kan vara bra att veta. Håll inte andan mer än så. Nej, men skoja bara. Men det är i alla fall i snittlängden på överlevnad utan syre. Något annat som är extremt fascinerat när det kommer till hjärnan, det är: skulle ni hamna i svält, eller skulle människan hamna i svält och liksom inte få in någon sorts föda, och alltså verkligen svält status, då skulle hjärnan börja äta upp sig själv för att ge kroppen energi, och till slut dör man ju. Men förstår ni så sjukt? Med det här sagt säger jag, ät era mellanmål, glöm inte att äta frukost, det är viktigt att ha regelbundna måltider. Nej, skojar bara, så illa är det inte, men det är ganska sjukt att hjärnan börjar äta upp sig själv. Det är det konstigaste och knasigaste jag har hört. Nästan. Jag har ju många konstiga videos här på kanalen, men bland det konstigaste jag har hört kan man väl säga ändå. Så där hörni, det var alltså mina 10 otroligt intressanta fakta om man ska fråga mig. Jag hoppas verkligen att ni tyckte att den här videon var superkul att titta på. Vill ni ha mer så här intressant fakta eller skrämmande fakta om kroppen, kan inte ni kommentera det nere i kommentarsfältet så att jag kan leverera någon sån video till er. Jag vill bara säga stort tack att ni tittade på den här videon, och jag älskar er, ni är världens finaste följare, och tack för alla kommentarer jag får, och jag lovar att jag ska bli snart, så fort jag kommer tillbaka till Etiopien, ska jag ta tag i allt det här med kommentarer. För jag vet, jag har halkat efter. Jag brukar vara bra på att svara, men den sista tiden, jag har inte hunnit eller haft möjlighet. Men jag lovar att det kommer bli bättre när jag är tillbaka i Etiopien. Så håll ut. Men jag ska göra mitt bästa tills dess. Och i alla fall, tack för att ni är världens finaste. Puss puss, ta hand om er. Glöm inte att tumma upp den här videon. Och ha det bäst. Hej då!